Tack, här står jag och skriver så pennan glöder. Tack så väldigt mycket. Jag börjar väl med en fråga då, vilken som helst. Den senaste jag skrev ner handlade om det här med de liksom implicita antagandena om lärande i olika typer av edtech-teknologi, alltså ur som pedagogisk teknologi. Tycker du generellt, och nu kommer det åsiktsfrågor, jag vet att det är jobbigt när man är forskare för man vill liksom vara saklig, men nu ber jag dig bedöma liksom, vad känner du? Känner du att de antagandena om hur lärande fungerar, som mycket av de här, till exempel mjukvaran, bygger på, att de har stöd i forskningen? Alltså jag tänker att de bygger på olika antaganden om hur vi lär oss. Och att en del av dem där bygger på en ganska behavioristisk syn på hur vi lär oss, att vi tränar saker och gör fel och gör rätt och får stjärnor när vi gör rätt och sådär. Men det finns ju också andra som bygger på att vi ska samarbeta och skapa saker. Det som vi pratade om innan, om att vara både producent och konsument. Men jag vet inte, alltså, jag tror forskningen tenderar kanske inte att liksom fokusera på en specifik mjukvara. Så att det är ganska svårt att säga om det finns liksom forskning som säger det ena eller det andra. Men jag menar att du som lärare behöver vara medveten om, okej, vad bygger det här på? Och hur kan det införlivas i mitt sätt att se på hur vi lär oss? Eller i min Ja, och undervisning? det var väl, egentligen tänkte jag att de modellerna är ju på något sätt beprövade då, och ibland är det inte okontroversiellt, så man vill ha liksom en medvetenhet om vilka de underliggande modellerna är, och så att man själv kan liksom ta ställning till det. Ja, det Och är ju fascinerande. det är kanske helt okej, liksom att eleverna sitter och tränar lite trial and error och så har de annat i annan form, i annan del av undervisningen. Men att du som lärare är medveten om att ja, okej, det här är vad detta grundar sig på och vad det kan leda till. Och vad du kanske behöver lägga till där för att ge en varierad undervisning. Ja, man tänker ju så här som vanlig människa, inget av det här fanns ju på min tid på 80-talet, men språkinlärning är en sån där var jag känner att många av dem, så här, bara till och med kommersiella apparna som finns idag, hade varit ett jättebra komplement. Men jag hade ju inte bytt ut det mot klassrumsundervisningen för något i världen, men jag hade garanterat lärt mig mer om jag hade haft bägge, vad jag Så känner, till där. exempel. Ja. Jag tycker att du var oerhört saklig i din läsning här, men jag tycker också att det känns som att min takeaway som inte är expert på detta är att läroplanens formuleringar kanske inte är de mest användbara. Är det här rättvist? Det är väl Intresse alltså är väl lite att förlåt. uppmärksamma det här att det är ganska mycket fokus på digitalisering som liksom en implementering av ett verktyg som ska användas. Och det är ju en del av det hela, men jag menar att det finns andra aspekter av det också. Inte minst det här med data literacy till exempel och demokratiska. Så att vi behöver vara medvetna om, för vi får ju det mesta av vår information idag från digitala källor. Så vi kommunicerar mycket via digitala källor. Hur är det då uppbyggt och på vilket sätt? Vad är det som gör att jag får den informationen jag får och inte annan? Alltså, sådana aspekter tycker jag är extremt viktiga att kommunicera med eleverna om. Och att också blir allt viktigare att ha det som en del av liksom vad skolan ska bidra med. Och om man då vill göra det inom ramen för den nuvarande läroplanen, så måste man liksom läsa väldigt noga och ibland lite, liksom läsa ut det som är implicit men som inte alltid är direkt sagt, alltså. Ja, och kanske speciellt att alltså, man vet ju från studier när det gäller liksom att titta på kursplaner och så är ju kunskapskraven viktiga när jag har sysslat med bedömning, så nu halkar jag in på detta. Men liksom, kunskapskraven är ju viktiga när lärare ska bedöma. Och där står det ju väldigt lite om någonting av det liksom digitala kompetensen. Så att den är mer liksom ett redskap för att göra någonting, men sen när vi ska bedöma så faller lite grann bort och så skulle vi lika bra kunna göra det analogt. Och ibland kanske vi kan det, men på andra områden menar jag att så mycket av hur vi kommunicerar, hur vi får till oss information och så vidare har förändrats, så att det behöver också synas där. Om du konkret skulle säga, ge ett råd åt en lärare, hur ska jag tänka?
idag. Eller idag kanske är extra svårt, för nu är alla under den här extra pressen. Men låt oss säga, vi låtsas att om ett år så har vi en nästan normal vinter på ingång. Det hade varit fantastiskt. Och man kanske har lite liksom tid och kraft att lyfta vattnet och huvudet ovanför vattenytan lite. Hur ska man tänka på de här läromålen då? Eller på sitt eget arbete? Alltså jag tänker lite grann i förhållande till den situation vi är i nu, så är kanske min förhoppning att vi försöker som lärare att ha de bästa av båda världar och liksom sätta ihop dem. Så det bästa av den analoga undervisningen och det bästa av den digitala, och försöka få till något som tillsammans gör undervisningen ännu bättre. Sen när det gäller styrdokumenten, så jag menar, det är ju det vi som lärare har så att rätta oss efter, så att säga. Men det finns ju också ganska mycket utrymme för tolkningar. Så att kanske ibland ta in elevers perspektiv också, naturligtvis. Och därmed kanske tänja på gränserna lite grann. Och vara nyfikna på vad kan eleverna, hur kan de på bästa sätt visa sin kompetens? För ibland tror jag kanske att de, inte minst när det gäller examination och bedömning och sådär, så har vi vissa saker som vi tycker är bra då. Och andra som vi kanske väljer bort. Där kanske eleverna skulle visa sin kompetens på ett annat sätt. Kristina i Stockholm, hur ser det ut i chatten? Finns det några frågor där? Vi har inga frågor i chatten, men jag tänker att jag har massor med frågor kring din undersökning eller eran studie, för den refererar ju jag till min föreläsning där i förmiddags också. Jag tänker, och det här är kanske min räven bakom mitt öra, men jag tänker att anledningen till att man fokuserar mycket på det här med användning och medel utan digitala verktyg, det är för att det är binärt, antingen gör du eller inte gör du det. Tror du att det ligger något i den analysen, Anna-Lena, eller är det bara mitt hittepå? Ja, delvis. Det är ju ganska enkelt. Och det är ganska enkelt att liksom mäta eller få någon slags, jag använder det och när använder det. Men de här mer betydligt svårare sakerna att ta upp i undervisningen, som till exempel det här med hur man får information och maktförhållanden och så vidare. Det är både svårare som lärare att faktiskt ta upp det i undervisningen, och det är svårare att på något sätt mäta det eller få tag på det när man då ska undersöka vad lärare man gör i undervisningen. Sen har jag en fråga. Det är svar på din fråga. Ja. Sen har jag en annan fråga som jag också har funderat mycket kring. Och det är, när man läser den här studien så plockar ni in andra referenser. Ni pratar om UNESCOs ramverk, ni pratar om hela tankarna kring digital kompetens för medborgare som EU har tagit fram. Varför har inte det influerat skolans arbete med digital kompetens mer i Sverige? Vad är din take på det? Ja, det är en bra fråga, och jag är inte säker på att jag kan svara på den. Alltså jag själv ibland föreläst för lärare och tagit upp den här EUs digital digkomp och sånt där. Och det är nästan aldrig någon som har talat om det, och ännu mindre jobbat med det. Men det kan ju också vara så att de är ganska generellt, alltså det ska vara liksom för alla medborgare. Och sen är de också väldigt så här, jag vet inte. Det är liksom uppdelade i olika delar, så det är olika nivåer. Det blir liksom ett rutschema som man ska lägga in i. Så det kanske inte är så användbart just. Eller det är inte anpassat till undervisning på det sättet. Så det kanske är en anledning. Men jag är också lite förvånad över att det inte har gett större avtryck. Men det är också nog också något som det kritiseras för. Att det blir ett policydokument och det liksom stannar där. Det gör ingen faktiskt förändring i verksamheter i skolor någonstans i Europa, skulle jag säga. Men kanske alltså, i svenska läroplanen, nu pratar jag kanske för mycket, men läroplanerna här, så är kompetensbegreppet kommer in med digital kompetens. Det fanns där inte tidigare. Och det har nog funnits mer i andra läroplaner. Jag menar, vi har en värdegrund
som är ganska specifik för kanske nordiska länder. Det har man inte i andra länder i Europa. Så att vi har ju mycket av det här samhälleliga perspektivet och den här bildningsidealet liksom i botten. Och kanske därmed också inte har anammat kompetensbegreppet med då en stark anknytning till arbetsmarknadspolitik. Politik och så på samma sätt. Men därmed tror jag märker... Ja, förlåt. Säg klart bara, absolut. Nej, när jag diskuterar med kollegor då att vi har tagit in digital kompetens så är de ganska, de blir ganska förvånade för de ser verkligen kompetensbegreppet som liksom ett arbetsmarknadspolitiskt liksom, lite så här new public management begrepp och blir förvånade av att vi faktiskt har det i våra läroplaner. Det är mycket spännande. Jag har gjort en liten krummelur här. Vi får återkomma till det här i samtalet om en liten stund. Men vi säger tack för nu. Tack för nu till Anna-Lena.